Hejsan på er allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Mitt namn är Filippa Brunnberg Dinkert och idag så är det den 10 juni och det börjar äntligen bli lite varmt ute. Och med värmen så kommer fina sommaroutfits. Och det är precis vad den här videon kommer handla om idag. Låter det intressant så är det bara att fortsätta kolla på klippet. Det var allt för mig och mina outfits. Har ni några frågor om något plagg eller någon fråga generellt så är det bara att kommentera nedanför. Gillar den här videon så får ni klicka på tummen upp. Och vill ni se mer av mig så finns det en prenumerera-knapp där nedanför som jag gärna vill att ni trycker på. Så ses vi förhoppningsvis även i nästa video. Ha det så bra så länge. Hejdå!